Är därmed avslutad. Kammaren debatterar då svaret från infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation 197 av Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, erkännande av färöiska körkort i Sverige. Ordet går först till infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod. Fru talman, Kjell-Arne Ottosson har frågat statsrådet Hallberg om erkännandet av färöiska körkort. Och arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på frågan. Den som har ett körkort utfärdat i Färöarna får köra i Sverige enligt sitt körkort. Har körkortsinnehavaren varit folkbokförd i Sverige sedan mer än ett år så behöver personen dock ta ett svenskt körkort för att kunna fortsätta köra här. Om personen bor tillfälligt i Sverige, för exempelvis studier eller arbete, så kan undantag sökas om att körkortet ska gälla för längre tid än för ett år. Jag har förståelse för att denna ordning kan skapa problem för körkortshavare från Färöarna. Och frågan om Sverige ska erkänna och byta ut körkort som utfärdas i länder utanför EES i vidare mån än idag är komplex och innehåller bland annat frågor om trafiksäkerhet och andra säkerhetsaspekter. Det finns även rekommendationer från EU att förhålla sig till. Men jag ser frågan som angelägen och den bereds för närvarande inom regeringskansliet. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och jag får tacka för svaret. Jag vill börja med att ge en liten bakgrund. Vid Nordiska rådets temasession i Köpenhamn i april 2019 sammanträdde Nordiska rådets gränshindersgrupp. Den består av parlamentariker ifrån alla länder, alla partigrupper och utskott i Nordiska rådet. Gruppens uppdrag är dels att stödja Nordiska ministerrådets gränshinderråd i dess arbete med att försöka lösa och avklara konkreta hinder för den fria rörligheten inom Norden. Men även för att influera parlamentariskt i frågor som går längre eller som gränshinderrådet inte längre arbetar vidare med. Gränshindersgruppen utgör även en förbindelselänk mellan det gränshindersarbete som sker inom respektive utskott i Nordiska rådet samt mellan Nordiska rådet och Nordiska ministerrådet. Vid ovan nämnde möte så konstaterades det att ett antal gränshinder som nu hade monterats ner, vilket är väldigt glädjande. Dock finns det många hinder kvar att eliminera för att främja nordisk mobilitet. Rapportören och ledamoten i den gruppen, Bertel Haarder från Danmark, han presenterade följande vid det mötet. Det är goda nyheter gällande erkännande av körkort över våra nordiska gränser. Specifikt är grönländska och färöiska körkort nu accepterade i alla de nordiska länderna, utom i Sverige. Om man har kört bil minst 90 dagar och har 2 dagars kurs i det aktuella landet, då gäller även färöiska körkort enligt rapportörens rapport till oss. Efter det här mötet då så ställde jag en skriftlig fråga till statsrådet Eneroth och fick då till svar att frågan var citat komplex och innehåller bland annat frågor om trafiksäkerhet och andra säkerhetsaspekter. Det är viktigt att främja mobilitet i Norden och frågan bereds för närvarande inom regeringskansliet. Slutcitat. Den 30 oktober i fjol vid Nordiska rådets 71:a session här i denna kammare så fick den svenska samarbetsministern Anna Hallberg frågan och en bedjande uppmaning ifrån den färöiska samarbetsministern Kaj Leo Holm Johannesen om att lösa den här bittelille frågan som han sa om färöiska körkort, varpå den svenska samarbetsministern svara, och jag citerar: "Jag har förstått att den frågan länge har varit en viktig fråga för Färöarna och det har ju nu närmat sig en punkt där den i principen ska avskrivas som olösningsbar." Slutcitat. Det här sa alltså vår egen samarbetsminister i oktober, vilket gjorde att jag nu ställde den här interpellationen till henne och inte till statsrådet Eneroth, därav detta. Nu när man då har behagat att ge frågan till statsrådets Eneroth istället, och svaret som statsrådet läste upp är ju i stort sett en kopia av det svaret som jag fick på den skriftliga frågan i april. Dock hänger inte regeringens argumentation helt ihop. I april 2019, då var det viktigt att främja mobilitet i Norden och frågan bereddes inom regeringskansliet. I oktober 2019 var frågan i princip avskriven som olösningsbar, enligt statsrådet Hallberg.
Nu i januari 2020, när frågan har varit runt på RK i nästan 2 månader efter att jag lämnade in interpellationen, så ses den återigen som angelägen och den bereds fortfarande inom RK. Så jag måste ju avsluta med att fråga statsrådet, vad är det som gäller? Tack. Tack för det. Infrastrukturminister Thomas Enroth, varsågod. Tack fru talman och tack Kjell-Arne Ottosson för engagemanget. Det uppskattar jag verkligen och jag tillhör de som tycker det är viktigt med det nordiska samarbetet. Jag har själv jobbat med både den här typen av frågor tidigare i riksdagen och med gränshindersfrågor generellt. Och som infrastrukturminister är det också så att vi jobbar nu aktivt med att underlätta och förbättra kommunikationerna mellan våra nordiska länder. Senast när jag fick inviga bron vid Stora Helvetet på gränsen mellan Sverige och Norge och uppe i Jämtland där vi förhoppningsvis också får en elektrifiering av järnvägen även på den norska sidan. För det är viktigt och vi behöver hålla ihop. Och det gör ju att min grundinställning när det gäller också körkortsfrågorna, även om det är en komplex materia, för det är det, är att vi bör anstränga oss att hitta en bra lösning, inte minst när det gäller för nordiska länder. Och det gör att vi nu arbetar med frågan och bereder den i regeringskansliet. För de som följer debatten utifrån kan ändå vara bra att veta att det är ju en komplex materia. Det finns ett körkortsdirektiv vi har att förhålla oss till på europeisk nivå. Det finns dessutom lagändringar som då behöver göra. Det här behöver underställas riksdagen. Och det finns framförallt också väldigt många andra länder som då pockar på uppmärksamhet. Det kan vara Jersey, Caymanöarna, Isle of Man, Grönland. Men det kan också vara Sydkorea, Turkiet, Oman eller många andra länder. Och då måste man ha en grund för varför vi gör en särskild lösning. Men för mig är det viktigt med det nordiska samarbetet. Och jag vet ju att vi nu har kommit en bra bit framåt när det gäller flera utav de gränshindersfrågor som har varit aktuella under senare år. Och inte minst har den här regeringen arbetat aktivt med detta. Så för mig är frågan inte olösbar. Jag tror att den är möjlig att lösa. Och jag hoppas och tror att vi med benäget stöd ska kunna hitta en lösning framöver. Men vi bereder frågan. Den är komplex, men det är också en viktig fråga naturligtvis för Färöarna. Tack för det. Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Det är ju glädjande att få höra att statsrådet är betydligt tydligare nu att det ämnes och hittas en lösning i frågan. För det nordiska samarbetet är viktigt och klart särskilt viktigt för oss som bor i gränsområden där det är väldigt tydligt med gränshinder. Men i en del av de här gränshindersfrågorna så är min upplevelse av många av oss som sitter i Nordiska rådet att det inte alltid handlar om att de är svår att lösa. Det handlar lika mycket om att det finns egentligen ingen vilja. Nu upplever jag den här frågan utifrån det som statsrådet har sagt nu att det ändå finns en vilja och jag hoppas att det verkligen ligger någonting konkret bakom det. För vi har ett särskilt samarbete i Norden som är viktigt. Ett samarbete som vi ska jobba för att styrka än mer. Nordiska rådet borde styrkas än mer som den viktiga institution som det är. Och Nordiska rådet har tagit fram en ny vision, nämligen att vi ska vara världens mest hållbara och integrerade region inom 10 år. Och menar vi det här, eller ska det bara vara fina ord på ett papper? Alltså menar vi någonting mer, då borde vi klara att lösa sådana här, för att citera samarbetsministern igen, bittelilla frågor. Skulle vi klara att lösa dem? Förklarar vi inte att lösa de här små frågorna? Hur ska vi då klara att lösa de stora frågorna? Jag hade glädjen att få vara på Färöarna i fjol sommar på sommarmöte med vårt utskott och bland annat var ute och körde bil. Färingarna körde alldeles fantastiskt. Vi körde igenom en tunnel till Gasadalur. Det är en 1,7 kilometer enfilig tunnel, vilket färingarna hittills har bemästrat galant. Inte säkert att en 1,7 kilometer enfilig tunnel hade funkat lika bra i den hetsiga trafiken här i Stockholm. Det hade krockats betydligt mer här. Det viktiga, tänker jag, det borde vara vad som ingår i körkortsutbildningen och inte i vilket land som körkortet utfärdas. Sen så erkänner jag direkt att jag kan inte allt det bakomliggande där, men det borde ju ändå vara vad som ingår i utbildningen, vad man lär sig. För det är ju så vi ser när vi ska anställa folk här nu från andra länder till exempel, som vi ska validera deras kunskap, så måste vi se vad de faktiskt kan. Och detsamma borde det ju vara här. Och man kan ju också fråga sig, vad är det som gör att färingarna är så mycket farligare i trafiken här än i övriga länder i Norden? När en färing flyttar hit,
och skriver sig i Sverige, ja då får han köra bil här. Men efter ett år, då blir helt plötsligt samma person en trafikfara, för då måste han ta svenskt körkort. Och om nu färöiska körkort inte är tillfyllest, är inte personen då farligare just när han har kommit hit och börjat köra än efter ett år när han helt plötsligt måste ta ett svenskt körkort? Det här får inte jag ta hänga ihop, fru talman. Så det hade varit lite intressant att höra statsrådets svar på detta. Tack. Tack för det. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman, tack Kjell-Arne Ottosson. Jag tror att man ska undvika att raljera för mycket över de bestämmelser vi har och göra sig lustig över det. För det är klart att det är bra att vi har dispensmöjligheter. Det är bra att man under ett år när man kan vara här under studier eller arbete ändå kan få använda sitt körkort. Men ska man stadigvarande ha det så är det bra att vi har en ordentlig granskning och se till så att det är både en adekvat utbildning och att det är ett giltigt körkortstillstånd, att det är faktiskt säkra regler. Om inte annat så är det så att vi i egenskap av medlemmar i Europeiska unionen är skyldiga att göra detta. Så jag blir lite orolig när Kjell-Arne Ottosson tar lite enkelt på körkortsdirektivet, de europeiska reglerna, eftersom på samma sätt som vi i Sverige ska ta allvar på detta och göra en ordentlig granskning och kontroll, så kräver vi att andra europeiska länder också ska göra detsamma, länder inom Europeiska unionen. Och jag vill för övrigt uppmärksamma att just i Finland så har man samma tillämpning som i Sverige. Men återigen, jag tycker att det är viktigt med ett nordiskt samarbete och jag uppskattar Kjell-Arne Ottossons engagemang i detta. Och vi bereder frågan i regeringskansliet. Och jag tycker också det är viktigt att alla som följer debatten vet att man kan använda sitt körkort under ett år och ansöka om dispens för att ha det under en längre tid. Men naturligtvis ska vi se till att vi arbetar utifrån körkortsdirektivets regleringar och i så fall återkommer till riksdagen, för det är det vi behöver göra med ett förslag om ändringar, till exempel när det gäller Färöarna. För mig är nordiska länder också prioriterade. Så att även om det är, hur uttryckte Kjell-Arne Ottosson, en pytteliten fråga, jag skulle inte använda det begreppet, för Färöarna är det en viktig fråga. Det är en principfråga och det är en viktig fråga för tilliten till sin egen stolthet. Så att jag granskar denna seriöst och kommer återkomma sedan till med svar om vi, när vi berett frågan färdigt i regeringskansliet. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande anförande i interpellationsdebatten till interpellanten Kjell-Arne Ottosson, KD. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, det gläder mig att de nordiska länderna är prioriterade hos statsrådet. Sen när jag sa bitte lille så var det ett citat ifrån den färöiske samarbetsministern. För han trodde att vi ansåg det som en bitte lille. En väldigt liten fråga, men för färöingarna är det en viktig fråga. Mycket riktigt som statsrådet sa. Så det var ett citat ifrån den färöiska samarbetsministern. Och självklart ska vi ta reglerna på allvar. Det är ingen tvekan. Och enligt den information som jag har fått så är ju även Finland med på tåget nu, att det bara är Sverige som fattas. Annars är övriga nordiska länder med på banan när det gäller färöiska körkort. Nu lät jag ju på statsrådet som att han har en annan åsikt. Statsrådet kan gärna i sitt avslutande svar få kort meddel om det. Då. Men det är i alla fall den informationen som jag har fått och som även gavs av rapportören Bertil Hårder när vi var på gränshindersgruppen i Köpenhamn. Och det är bra, som statsrådet sa, med de här dispensmöjligheterna, men det hänger ändå inte helt ihop. Och därför hoppas jag att jag kan ta statsrådet på allvar och att det faktiskt ligger verklighet bakom, att det bereds på regeringskansliet och att vi hittar en lösning så att även färingarna kan få köra bil här utan problem. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande anförande till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack Kjell-Arne Ottosson. Nej, jag har fått bekräftat att Finland har samma tillämpning som Sverige, men icke desto mindre. Det viktiga är att vi ser till att vi ändå har en ordentlig process i regeringskansliet, pröva möjligheten. Och jag är som sagt engagerad och entusiastisk över att hitta fler nordiska lösningar. Jag vill ändå också ta tillfället i akt och säga att jag tycker det är viktigt det som Kjell-Arne Ottosson sa i sitt förra inlägg, om att skapa ett hållbart nordiskt samarbete och hållbart klimat- och miljöarbete. När vi träffade i Barents rådssammanhang så var det en av de viktigaste utgångspunkterna att sätta klimatfrågan i centrum. Men då kräver det också att vi har rätt ambitionsnivå i Sverige. Att vi är beredda att politiskt avsätta resurser för klimatarbetet. Att vi inte lägger budgetförslag som gör tydliga besparingar på klimatområdet, utan att man
fortsätter ha en hög ambitionsnivå för att vi ska nå de åtaganden vi gjort enligt Parisavtalet. Här är ju Sverige världsledande. Här gör vi den största järnvägssatsningen i modern tid. Här ställer vi om transportsektorn med elektrifiering och med biobränsleintroduktion. Vi gör det som många andra tvekar inför, för att vi inte bara måste, utan för att vi tror dessutom det är bra för Sverige. Det kommer att skapa jobb och framtidshopp. Det kommer att vara ett föredöme i världen. Och som jag ibland brukar säga, vi är en permanent världsutställning när vi är som bäst. När vi kan visa hur svensk fordonsindustri tillsammans med forskning och med regioner kan hitta nya sätt att få en fossilfri trafik och inspirera omvärlden för att omställningen faktiskt är möjlig. Där har vi alla som politiker ett ansvar att vara ambitiösa i klimatpolitiken, såväl i Norden som i hela världen. Tack för en bra interpellationsdebatt. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 197 av Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, erkännande av färöiska körkort i Sverige.